Jag är Sita Zoo. Jag tar vad jag vill ha. Stå inte i min väg. Gotland. Punktklick. Livets olika vändningar är söndagens tema med hull och badong. Har du tänkt på att mycket man hör är skitsnack? Och att det många gånger är så befängt att man rycker på ögonbrynet och tänker, ja just det, eller något annat gå vidare tanke, sen hade man gått vidare. Många människor med Aspergers syndrom, ADHD eller Tourettes syndrom för den delen, kan inte gå vidare för de fastnar många gånger i det de inte förstår. Här vill jag påpeka att nu talar jag först och främst för familjen och de jag känner med dessa olikheter. Sen, om du tar åt dig eller inte, är en fråga du själv får svara på. Håll denna tanke lite, är du snäll, för jag tänker blanda in fler faktorer innan jag kommer till det jag vill. Har du någon gång känt att du duger mer än 100%? Alldeles jättemycket från ena dagen till den andra, så är du inte vattenvärd. Till alla ni som översätter från andra länder, så använder man vatten i Sverige som om det vore värt inget. Tyvärr är detta med vatten ett tänk svenskar borde tänka mer på. Nu tillbaka till vore inte vattenvärd. Ja, sen sätter vi ihop detta med inte förstå och vattenvärd. Det har vi råkat ut för mer än en gång dessa månader sedan 2015 har funnits. Först råkade vi ut för det med en person som framförallt vår tonåring i familjen litade på jättemycket. Hon, vår tonåring, har Asperger och ADHD och förståelsen för saker hon går igång på är nada. Så att kunna förklara för henne varför en människa i en känd svensk religiös organisation som hon faktiskt litade på är ursvårt. Nu har jag och min man den känslan igen från en människa vi tycker mycket om och som vi hjälpt, för vi har faktiskt gjort det, även fast det kanske många gånger inte denna verkar tycka så. Vi har också mottagit hjälp tillbaka. Men framförallt är detta som vi trodde en god vän, som vi inte verkar vilja ha ett dugg med oss att göra längre. Livets olikheter och förändringar går många gånger snabbare. Så snabbt att många människor där ute i real life och även digitalt inte hänger med. Vad gör vi åt detta? Jo, vi lär och använder kunskapen till att göra och bli bättre. Men här vill jag höja ett finger. En amerikansk entreprenör sa en gång till mig, Sita, gå vidare och gör det du finner bäst för dig och din familj. Ni är de som ska äta, leva och må bra. Här finns det en oskriven lag, vännen. Var inte för snäll, för i slutändan så mår man inte bra av att andra äter, men inte man själv. Jag har 2014 och 2015 insett att jag är för snäll. Så här nu är det slut på det. Arv, min älskade man, har sitt företag. Han jobbar stenhårt för att få till det. Stopp, säger jag nu. Han kommer att ta betalt. Så vill du ha hjälp får man göra som man alltid gör till alla andra. Betala. Jag är trött på alla som vänder kappan efter vinden och inte har en egen uppfattning om saker och ting eller folk och fä. Om man inte lär känna oss eller kommer ihåg vad man själv lovar och säger, skriv då ner det. Jag och Arv och barnen är människor som alla ni andra. Vi är värda allt det du har och vi kommer att skaffa allt det. Men vi gör det på vårat vis. Duger inte, låt. Då duger inte det för dig. Låt då bli och följa oss. Sen, om du bara är ute för att hämnas, för att du inte kan med ditt eget liv, du kvinna eller man, som tror att dina lösningar är bara för att vi ska må bra, tänk en gång till. Lös dina egna problem innan du i ditt jobb döljer ditt eget patetiska liv. Men kom ihåg, vi hatar aldrig.
Vi tycker däremot synd om människor med den patetiska tillvaro att tro att hämnden är störst. Vi går vidare helt enkelt. Jag är Sita So, en tjej som är snäll, god och rar. Jag är ärlig och tål inte människor som ljuger. Och vill du fightas med mig, så varsågod, så får vi se vem som vinner. Jag är en krokodil, om jag vore djur. Jag är en mamma och mitt största arbete är att skydda och ge mina barn allt de behöver i saker, lärdom och annat. Vilket jag gör förbannat jävla bra. Stå inte i min väg, för jag kör, och står du i vägen, då kör jag över dig. Jag är Sita So, ett datageek med hackerkunskap som jag använder för att hjälpa andra att inte råka illa ut på internet. Och det gör jag oftast helt gratis. Men glöm inte att du gör mot andra. Det kommer alltid tillbaka. Kanske inte på det sättet du tänkt. Jag är Sita So, en brud som tror på livet. Och du väljer själv om du vill vara min vän eller inte. Jag är Sita So, en brud som tar vad jag vill ha så länge det inte skadar andra. Jag gillar att ge. Så här och var kan man hitta det ena med det andra. Men bara om man öppnar sina egna ögon. Jag är Sita So, en matmamma. Vad jag inte kan om mat, det är lättare att prata om än allt jag kan. Jag lagar allt från grunden och mina barn äter förmodligen bättre än du någonsin ens tänkt och gjort. Jag är Sita So, en brud som gillar livet och allt därtill. Jo, du, tycker du inte om min eller arvs eller barnens ljudinspelningar, musik, film, bilder och allt annat vi gör? Valet är ditt. Häng med eller stå kvar. Som sagt, valet är ditt. Jo, en sak till. Oavsett om du läser det här privat eller som företagare, så är detta bloggen där kunskapen styr. Och man vet aldrig vad som händer. Detta är Sita So du har lyssnat på. Häng med eller stå kvar. Valet är ditt.